berika Sverige. Nu sänker Willys priset på 391 varor ända till den 31 december. Till exempel på tunnbröd, Proviva och helt oväntat Yogi. Det innebär att du sparar pengar som du bjuder någon på lakritspipor för. Ni blir blixtkära och får ett barn som snabbt och smidigt växer upp, blir statsminister och tar en massa bra beslut om äldrevården som du sen kan njuta av på ålderns höst. Ja, det är bara ett exempel på vad som kan hända när du handlar på Willys.